Mau mulai kamera susah, jadinya kudu megangnya begitu. Halo Bang Nenceng-ceng ya Babe, ketemu lagi sama Poika dan Heidi. Udah biasa ya, lagi nyusuin. Jadi ceritanya hari ini hari pertama kali Heidi mau ketemu sama tantenya Kavia, kakaknya Poika. Jadi ini hari pertama Heidi ketemu sama keluarga ya, Kavia sama Jerry, pacarnya mau datang hari ini, mau lihat Heidi. Nanti Poika bakal, aduh si abang lagi vakum lagi. Kedengaran nggak suara Poika? Kedengaran ya. Jadi hari ini Kavia udah mau, dia lagi nyampe. Aduh bentar ya, suara vakum ya. Nah, udah selesai vakumnya. Iya, jadi ini hari pertama Heidi ketemu sama Kavia, Tante Via ya dia. Pasti seru nih. Jadi mereka mau nginep sampai hari Minggu. Gitu ya. Terus tadi Poika udah pesen pizza, jadi malam ini kita makan pizza karena Poika belum sempat masak-masak. Jadi pesen aja dulu. Udah delivery. Jadinya nanti kita lanjut pas Kavia udah nyampe ya. Oke. Wuhui, cipok-cipok. Yeay, bentar lagi Kavia nyampe. Gitu ya. Dikit lagi Kavia nyampe. Edi mau ketemu Kavia, mau ketemu Ante Via ya. Ante Via bentar lagi nyampe. Vill du vara med i filmen? Nej, jag vill klappa Heidi. Du kan vara med i filmen också. Hej, hej. Var ska den filmen? YouTube. Ja. Ya, Heidi dikit lagi temu Ante Via. Wah. Va. Tuh, mirip mamahnya kan? Ya. Ini habis nyusu tadi, dia belum sendawa, belum tahak, jadi mau ditahakin dulu. Jadi belum tahak dia. Ayo dia tahak dulu dek. Belum tahak ini. Udah berat banget abang None, udah 5 kilo 200 gram. Mungkin sekarang udah nambah kali ya. Kemarin kan di video sebelumnya Pak Ika bilang 5 kilo 130 berapa gitu. Mungkin sekarang udah nambah ini. Udah seminggu. Heidi. Hey. Nampaknya dikit lagi nyampe. Coba bilang, halo abang None, halo abang None gitu. Halo abang None, cipok-cipok gitu. Bisa nggak dek? Cipok-cipok, pok cipok-cipok cipok, pok cipok, pok cipok, pok cipok-cipok cipok, cipok-cipok-cipok. Abang None, ini si Heidi, Neng Heidi. Ya Neng ya? Neng Heidi, Neng Heidi. Iya, mungkin kalau kalian lihat di Instagram saya kemarin, tadi saya lihat Instagram ngomong soal ASI ya. Ya ASI saya tuh kayaknya emang udah dipatok segitu, nggak bisa lebih jadinya. Wih, alhamdulillah. Tahap lagi. Jadi tuh, alhamdulillah lahap lagi. Jadi nggak bisa nyetok sama sekali, nggak bisa nyetok di ASI. Jadi
apa namanya, mompa hari ini, mompa pagi, saya mompa jam 7, terus nanti buat makan dia jam 10, mompa lagi jam setengah 11 buat makan siang dia, mompa lagi gitu. Jadi nggak pernah nyetok. Dan di Swedia pun nggak ada suplemen penambah nutrisi gitu, nggak kayak di Indo. Jadi ya masih keteter sama susu. Ini dia sekarang minumnya aja udah banyak banget setiap minumnya dia. Minumnya itu 125 ml sekali minum. Oh. Ante online. Oh. Habis nyusu dia ngantuk. Habis nyusu ngantuk adek. Jangan bobo, ntar kan Kavya datang. Jangan bobo deh. Finns det en bra maskin för att krossa is med? Du får dunka med morter. Dunka med morter. Kan man inte använda mixer då? Nej. Så då... Lägga i plastpåsar, sen dunka med morter. Varför inte en sån här då? Prova. Yeay, Kavya datang. Apa namanya, karavannya gede banget kayak bis. Besok kita lihat ya, kita review, kita karavan tour ya. Just det. Waduh, hantunya betong-betong. Hej du har träffat en ny människa. Hittills har de bara träffat mig och Ica. Men tänk om grannarna kan ska backa med bilen och allt. Och jag sa det, han vet om det. Så att han håller på att testa Siapa lite. Nella? Ante Fia. Vad var det? Vad var det? Siapa ini? Siapa ini? Siapa itu? Vem är det? Ante Fia? Det är din moster. Hej, det är moster. Antenya ini dulu, buka jaket dulu. Iya, ini kasihan dia. Oh, Masih liatin belakangnya. iya. Ya, Dan Rinus kan over waktu tuh. Ja, jag kan hjälpa till här. Men du behöver jacka. Han klarar det själv. Eller behöver, säg till om man behöver hjälp så hjälper jag till. Under tiden går vi in och värmer oss lite. Det var ju kallt. Fast nu kommer ju pizzan då, hur ska de komma? De kommer till varm paketnya. Ja, okej. Hej till, det kommer gäster. Ya. Tetangga kemana? Enggak semuanya santai. Cuci tangan dulu. Paling itu, enggak, kalau yang orang tua itu emang agak ini. Tapi dia bisa keluar kok. Iya, yang orang makanya jangan di situ. Iya, kalau si Tommy mah santai. Oh, antunya cuci tangan dulu. Antunya cuci tangan dulu. Ini nggak biasa ini ya ketemu orang. Enggak, pertama kali. Iya. Pertama kali ketemu orang. Oh. Yang paling Mbak Muskanya iya. Mbak Muska. Nangis nggak kalau ketemu Buan Muska? Anteng dia mah. Iya. Soalnya kalau Mbak Muska tangannya dingin langsung kejer. Apalagi tangkap kan nih. Waduh, cuci tangannya pakai hangat. Yeay, ketemu Ante Fia, Dek. Ingat? Ketemu Ante Fia. Sama Om Yeri, mana Om Yerinya? Iya, udah gitu dia kan ngerokok. Jadi mesti berhenti mulu. Tawan kalau bus kayak gitu makan waktu berhenti juga kan?
Punya tempatnya ya? Iya, nggak bisa seluruh motor bagian kan ini mesti masuk dulu. Iya, lagi jadinya kan nggak bisa sembarangan kan, harus yang ada buat last biar. Tiap kali berhenti, paling dikit tuh 10 menit. Buat Jadi orang jadi kayak orang kecanduan ya merokok ya? Iya, mesti. Kalau Mungkin kali kalau nggak ngerokok dia ngantuk. enggak emang ngerokoknya sering di rumah juga. Kenapa nggak mau ganti snus? Ya snus juga. Oh. Snus juga, ngerokok juga. Ya. Tidurnya nyenyak bener. Via itu lemes bener ada. Lemes banget. Habis ini habis makan jadi lemes. Iya. Habis nyusu. Iya. Tapi karena tidurnya nyenyak nggak ini. Nyenyak tidurnya mas sekarang. Ini minuman apa ini? Itu welcome drink serius. Gigit tangannya. Bulu matanya banyak udah banget. anget. Tuh lagi ngejeplok. Iya. Nah. Lalu benerin dulu. Loh, benerin dulu. Nah. So. Yeay, ketemuan Tavia pertama kali. Diam aja dia. Ya. Dia. Selama ada bau maknya ya. Selama ada bau maknya. Ini kalau Tara mah nangis nih dia. Tante Pia bawa legging. Hah? Bawa legging buat Heidi. Asik. Legging. Ya, Bentar lagi legging. pakai legging kan somat. Iya. Jangan beli yang 50 udah nggak kuat, udah nggak muat sekarang 50. Enggak. Campur mana ya? Nih. Welcome, Hey, uncle. Tasak. Aku udah fixa lite så här. Ja, titta! Många presenter. Hej! Du får många presenter. Nyvaken? Ja. Ja. Hon har precis ätit Ja, ja. min jacka. Jag tänkte det kan se lite dammigt så jag tar den. Ja, morbror Jerry. Var är Linus då? Linus! De är här nu! Nej, jag tappar inte. Titta! Titta lilla Heidi! Med Ante! Med Ante! Äntligen jag Välkommen. Tackar, tackar. Du har fått hålla den med. Ohoj! Yeah! Heidi, vem är det som håller dig? Ska visa mormor sen? Ha? Första gången träffar med luktar gott. moster. Wanginya. Yeay, pizzanya nyampe. Tada! Det är kebabkött till Jerry. Ja, gör det. Gör det sitter här. Så du kan ha den kvar här. Och sen har vi Din. Det är min. din. Han lägger i mitten. Eller Jerry kan sitta här då. Jag och Fia sitter här för vi ska dela. Okej. Och så den här är min. Vi kan kolla på min också. Så att det... Tada! Ja, det stämmer. Jaha. Okej. Ya, dapat kado dari Kavia dan Om Jerry. Tack så mycket. Ska öppna nu. Wow. Eller till Heidi eller till Heidi. Heidi. Ah, ini untuk Heidi. Tataratara. Julafton. Julafton. Ja, jag känner mig lite så här generad. Det kommer en massa presenter. Tada! Mamma! Vad är det? Ett
skinn. Ett äkta Nej, skinn. det är inte riktigt skinn. Nej, Fast nästan äkta skinn. Det är ju känns bara, det. jag känner det är så mjukt. Ja, titta. Hon skulle tycka om... Ska hon lägga på den? Hej, känna. Det är ju på Mio. Får jag se? Jag tänkte på Tack, det var Jerry. så Tack, mjukt. Fia. Ja. Jättemjuk. Supermjuk. Så det är bara för det är mjukt. Ja. Det finns också skinn men det är inte så lika mjukt. Ja. Hej, känna. Jättemjuk. Ja, Ja. tack så mycket. Tack så jättemycket. Det var jättefint. Vi pratade om det, jag och Ika, att vi kanske måste ha någonting om hon ska vara på golvet. Ja. Och då Känns är det så. jättemjukt ju liksom och ligga Det är så på och mjukt. sitta på. Eller göra så. Och vi... Jättefint, tack så jättemycket. Wow! Ska vi ta den? Ja, den största Isis. Det är också till Heidi. Heidi, snart är sommar eller vår. Vad blir det för något då? En vårkläder. Nej, inte än. Hon kommer inte bada ute i... Nej. Oj! Det var en sak till. Legging. Ja, jag Mamma, tänkte... vad bra! Hon har massa topp, men legging hon inte har. Ja, jättebra. Och perfekt storlek. Och brun och vitt. Det har hon inte. Ja. Ja, En titta! bebishandduk. Vi pratade också många gånger om en bebishandduk. För att Vi har bara en. Ja, precis. Och så, titta! En kanin. Kanin! Pappa får låna. Ja, pappa får Prova då. låna. Prova. Ja. Pappa kanin. Heidi. Titta, pappa blir kanin. Hej det! Hej hej! Pappa kanin! Pappa kanin. Hej det! Hon vill inte titta på mig, hon tycker det var lite pinsamt. Vad gör pappa? Titta här då. Den är till Heidi. Oj, precis. Den är ju för 2 till 4 månader. Ja, perfekt. Ja, det är jätteperfekt storlek. 62, 68. Ja, helt perfekt. Hon är ju... Nu säger hon ju 54,5 va? Ja. Den där som vi köpte precis pyjamasen, är den för små? Titta. Ja, vi köpte ju 56 och det är lite för litet. Man kan tänka att det krymper lite när man tvättar. Ja, ja precis. Ja. Titta, det är ju... Ja, det är redan litet liksom. Ja. Och vi köpte det Jag tror nej, förra helgen. förra helgen. En vecka sedan. Och det är litet. Så är livet. Ja, man kan inte köpa så mycket kläder. De Och växer den så. är till mamma och pappa. Till mamma. Det var till mamma och pappa. Untuk mamma dan papanya. Men varför det? Varför det? Ja, precis. Då frågar man. Vi var ju inte här på julafton. Nej. Ja, då är vi ju lite skyldiga er då i så fall. Nej. Det har Karlström på också. Vi gör så här. Vad är det för något så stora? Här kommer det. Vad är det? Nej, men hotpot, eller? Wow! Det kan man göra nu. Vi kan äta Om du kanske göra... barbecue hot. Man kan också varma upp och Oh my god. Ja, vi gör samma. Wow, vad häftigt. Barbecue hotpot. Och man kan grilla också, va? Man kan grilla och göra soppa i mitten. Vi har provat har potatisgratäng i den. Och så bjuda köttet där. Och Ja. så lägga på bordet liksom. Och man checkar och äta eller titta på filmen eller någonting sånt. Wow. Vi satt ju ute och gjorde det. Oj, tack så jättemycket. Det var snälla ni är. Tack så mycket. Men vi har inte förberett för er Nej. till jul. Det är ju samma till familjekostnaden har också sånt. Så perfekt att med sig på campingen. Precis. Aha, det var el. Ja, det är el. Det är jag såg det står här. Ja, Man måste ha el. ja perfekt. Men, ja.
Ja, det kan vi ta med till campingen sen. Ja, det kan vi göra. Annie får ta med en, vi tar med en, då blir ju... Det gör en ju. Vi har en. Ja, precis. Jag menar, vi är många personer också på campingen. Man kan liksom grilla själv tillsammans samtidigt. Man grillar själva vad man vill. Liksom. Ja, den är smart. Ja, Mm. jättefin. Tack så mycket! Tack så mycket. Jag var snäll. Snällt och var nästan pinsamt.